Där passerar vi sista bojen utanför Lidköping. Och vi ger oss ut på nya äventyr. Spännande! Förra veckan så besökte vi Djurö nationalpark och fick en härlig promenad runt hela ön. I detta avsnittet så länsar vi oss genom regn och sol ända till Bromme och lägger till vid Lindökroken. Det blir chili con carne och en kaffe i solnedgången. Det var en kort resa, men vi hinner faktiskt med en frisk kryss hem genom hela Kinneviken. Då har vi hälsat välkomna och berättat att nu är vi på väg. Vi ska åka denna turen till Lindökroken utanför Mariestad. Det är väl Mariestad, Torsö och Mariestads kändaste tillhåll på somrarna. Vi får se när vi kommer dit om det är några båtar så här i början på, eller slutet på maj. Men det skulle jag nog tro att det ligger lite motorbåtar där. Men vi hann inte äta någon frukost i morse utan vi tar det på resan på vägen hit här. Vi har 6 sekundmeter medvind, nästan plattläns och vi har Alicia med oss. Ja. Nu ska vi ta lite kaffe och macka. Lindökroken ligger på Brommes västsida utanför Mariestad. Och de har även faktiskt 2 bryggor och 3 stycken utav kryssarklubbens bojar tror jag. 2 eller 3. Och just nu så har vi ungefär 16-17 distans kvar tills vi är framme. Och det ska bli de här vindarna med vind hela vägen. 6-7 sekunder. Så det är ju perfekt. Tänkte att jag skulle ge mig på ett projekt när jag ändå sitter här ute i Sittbrunn. Det är ju så att jag har ju fina avställningsytor här på min båt. Både här och här uppe. Jag tänkte så här att den här gången så har jag samlat med mig ett liggunderlag som jag köpte. Och det är ett tunt svart liggunderlag som ser ut så här. Blått på ena sidan och svart på den andra. Och det är ganska tunt. Och jag tror att jag kan malla ut en bit av detta och lägga på den här ytan här. Så att saker och ting ligger still när man lägger det här uppe. Nu ska jag visa ett litet bra tricks. Hur jag gör när jag ska malla något sånt här. Jag börjar med att klippa ut en bit som är lite mindre än den här ytan här. Så det är någonting. Nu passar den här. Nu tar vi lite tejp. Och så tejpar vi fast den. Och nu är det viktigt att tejpa fast den ordentligt så att den verkligen inte flyttar sig. Utan att den ligger still så här nu då. Så, då har jag tejpat fast en bit papp uppe på här. Och så har jag satt ett litet kryss i mitten, brukar jag göra. Och så ska vi börja längst upp. Jag har en träbit här som jag har förberett. Det är inte så himla noga. Det är några former på så här. Jag har borrat några hål i kanten här för att kunna markera i och så vidare. Och den kommer jag använda mig utav. Så lägger jag ut den här stickan. Börjar i hörnet här uppe. Låter en kant peka mot det här krysset på ett ungefär. Det behöver inte vara så jätteexakt. Och så ritar jag runt kanten här. Så. Sen flyttar jag spetsen på stickan någon decimeter. Lägger på ett nytt ställe. Och ritar. Och så går jag så här hela vägen. Runt den här ytan som jag vill malla av. Där. Ritar här. Nu är ju det här materialet ganska så medgörligt. Och det är ju att det behöver inte vara sån här enormt bra passform på det här. Då har jag gått runt hela vägen. Det här är en ganska enkel yta att göra i och med att det är ju raka linjer överallt och så här. Så man behöver ju inte göra så jättemånga sådana här rita så många ställen. Men om man har en komplicerad form så får man göra många så här för att få ut alla svängar och allting.
Ja, nu ökar vinden lite grann också. Och autopiloten svänger lite fram och tillbaka så det blir lite vinklar här på länsen. Ja, det funkar. Vi är uppe i 9 sekundmeter nu. Det går jättefint det här. Kommer solen lite med. Nu har jag tejpat fast den här uppe på liggunderlaget. Då får man tänka på att man tejpar biten så att pinnen får plats här utanför här. Nu börjar man markera. Nu gör motsvarande sätt en gång till fast nu markerar jag på liggunderlaget. Börjar med lägga, kan börja hörnet här uppe. Och så gör jag markering längst ut här. Nu ser jag tur för att det går faktiskt att markera med bläckpenna på det här liggunderlaget. Och så kommer jag nu gå så här nu då motsvarande hela vägen runt om. Då har jag satt ut markeringar hela vägen runt här. Då får jag snart ställa med handstyra känner jag. Nu är vi uppe i 10 sekundmeter. Och det är lite lurigt att köra autopilot i läns med så mycket vind. Rätt på det så får vi en slänggipp. Och det vill jag inte vara med om. Då använder jag triangeln här och så ritar vi streck runt hela. Då är det dags att klippa. Nu hoppas vi gjort det rätt. Och nu sätter vi saxen i liggunderlaget. Eller yogamatta är det. Jag har inga planer på yoga på båten så att vi använder det till annat istället. Då ska vi prova hur det här passar. Spännande! Här uppe i hörnet får jag runda lite grann. Men för övrigt så passar den perfekt! Då ska jag göra likadant till andra sidan också bara. Och så får vi se med tiden hur det håller det här materialet. Hur många år det kan hålla. Det kanske är bara denna sommaren, vi får se. Nu får jag nog låta autopiloten att vila lite grann och så vi handstyra lite så inte vingarna så. Vi har, nu lugnar det sig i och för sig, men vi hade en 10 sekundmeter ett tag här. Lite ska man väl styra för hand också. Om vi har riktigt tur nu så seglar vi ifrån det här regnovädret som kommer bakom här. Det skulle komma lite regn framåt eftermiddagen kvällen, men inte mycket. Men här ser det lite svart ut. Över Läckerslott här bakom mig. Jag vet inte riktigt om det kommer häråt eller hur det verkar. Hur som helst, vem bryr sig? Vi firar ju med lite melon här bara så går det bra. Varsågod. Det kan också. Då passerar vi precis sydpricken vid Storebanken. Har vi här framför oss. Och om jag tittar bakåt så ser det rätt så grått och trist ut. Så att jag tror att det är bäst att vara steget före här. Gå ner och ta på sig regnkläder och stövlar. Det kan bli en liten skur som kommer. Det statliga media. Människor är fortfarande instängda under jord och räddning. Här kom det lite regn till slut. Det är inga mängder. Det är lite duggregn. Men nu är det nästan grått runt omkring oss. Och helt plötsligt så blir det grått framför oss istället för bakom oss. Så jag vet inte vad som händer riktigt. Jag hann på att få på mig regnkläderna så att ingen fara. Du kan regna hur du vill. Stövlar och allt är klart. Sydvästen är på. Jag gissar nu då. Vi kommer få solsken precis när vi kommer fram till Lindökroken. Obotlig optimist måste man vara. Och så helt plötsligt så pumpar solen in energi i solpanelerna här. Och vi kör flatlands och vi har kanske
Vi har kanske 1 eller 2 distans kvar. Då har vi landstigit på Lindekroken. Och till min förvåning så ligger det faktiskt 3 segelbåtar här. Det är ju fantastiskt. Nej, 4 är det faktiskt till och med. Men vi låg oss vid den första bryggan längst ut, så vi är ensam på den. Vi kunde gått in och lagt oss längst in, men nej, det är bra här. Vi tittar många bojar kryssarklubben har här. Och jag är faktiskt förvånad för mitt minne att det var, jag sa ju att det är 2 eller 3. Men jag kan faktiskt bara se 1. Jag vet inte om det är någonting som har hänt med nummer 2 eller... Mitt minne säger att det ska vara fler, men jag kan hända att jag har fel. Här har de ju jättefina bryggor. Och vi hade ju tur som fick solsken och regnuppehåll precis när vi skulle lägga till här. Helt plötsligt kom solen och då blir det ju hur varmt som helst i regnstället. Och här är Alisa som inte mår så bra idag. Inte magen. Ja. Men hon gör fina kringor. Så här ska det se ut. Det är lite illamående och det är en kombination av lite sjösjuka, dåliga sjöben och att vi var på en avslutningsfest igår som blev lite sen. Men det artar sig. Nu är det faktiskt så att nu ska kocken ta av sig regnbyxorna och sen så ska jag gå in, dra igång och göra chili con carne. Fantastiskt gott. Vi hade 12 000. Okay. Ja, men vi kan... Nej, okej. 12 246 loggor nu, men om du trycker vidare där så får du även trippmätare. Där har du trippen 139 i år. Den är inte den. Fortsätt. Fortsätt bara. Distans. 27,83 har vi kört idag alltså. Det låter långt. Ja, jag får kolla detta på sjökortet. Då ska vi se. Då går vi härifrån. Och så reverserar vi turen. Går hem. Till Lidköping. Ungefär. Någonstans. Okej. Gå till. Och då visar det 23,97 distans. Så det stämmer att vi har gått 27 idag. Bra. Ja, nu luktar det matlagning gott här inne i båten. Det är de bästa lukterna när man drar på gasolspisen och sätter igång och steker lite köttfärs. Kurrar det till magen. Så vi bara har lite bönor sen så är det klart. Heinz bönor. Och det är hela tomater, köttfärs, lök, vitlök, chilipulver, svartpeppar, salt, paprikapulver, japansk soja. Så det är bara att köra ihop alltihopa och göra en gröt utav det. Och jag vill inte ha något ris eller något annat till utan bara vitt bröd. En baguette är perfekt. Och så glas gott vin såklart. Det blir fint det här. Man får gå ut och bevisa att det är solsken ute. För det är knappt man kan tro det efter den här dagen. Men det är det faktiskt. Och här ute så ser man sjön väller in bakom udden. Det är så pass att det går lite vitt på. Så det är säkert en 5-6 sekunder det är fortfarande här in här. Och vi ligger inne i viken och det är nästan spegelblankt här. Och här har det kommit in en motorbåt också och jag ser att
Det ryker från bryggan. Och jag tror inte att det är så att det brinner i bryggan, utan det är nog grillen som är igång. Vad tror ni? Så jag ser också om jag kan få lite fart på frugan. För hon hade problem hela vägen hit med ont i magen. Och det var en kombination, som jag sa förut, av avslutningsfesten vi var på igår och lite sjögång, lite dyningar. Så att det gungade rätt så bra när vi länsade ett tag där. Men det går över. Jag petar i henne någonting att äta bara lite här, så blir det nog bra. Så vi ser här. En tallrik till mig och djup till dig. Tack. En glas rött vin. Jag har inga fina vinglas, men det får du med. Det finns glas för vin. Men, Nej, men inte det är vitvinsglas. ja. Men jag vill inte ha vin, tack. Jag kan inte. Nej. Har du något annat att dricka? Annars jag får vatten istället. Gärna. En sked till de som ska äta nudelsoppa i magen. Så. Och då fattas ju bara det att vi ska ha lite bönor i chili con carne med. Så, halva burken får duga. Då så, varsågod. Tack så mycket. Det är jättebra det här. Han precis innan solen försvinner. Precis det sista. Då ska vi se. Lite vin smakar aldrig fel. Speciellt inte till chili con carne passar det så gott. Chili med kött. En klassisk svensk husmanskost. Första vinkorksöppnare. Där satt den. På jobbet brukar de att servera chili con carne med ris. Ja. Men om du åker till Mexiko. Med ris och tortilla. Ris och tortilla. Det sa du någonting. Nu händer det grejer här. Nu är det Mexiko, de äter väldigt mycket tortilla. Vänta lite då. Vill du ha på det? Okej. Det är självklart. När det finns Nej, nachos. just så tortilla. Ja, tortilla går också. Men när det finns nachochips i båten så kan man ha det naturligtvis till. Jag frågar varför gillar du mycket chili con carne? Vad är det? Jag vet inte, jag tycker det är gott med såna här alla typer av såna här grytor. Man kan nästan kalla för att det är en gryta, va? Eller? Ja, det kan vara gryta, precis. Ja. Alla grytor som är mustiga, liksom med mycket smak och sånt gillar jag. Och det här är ju så att ju längre den får stå och puttra med tomaterna och det, så desto godare blir det. Den har stått länge. Och nästan ännu godare att äta dagen efter. Det här kommer bli en kort tur också, för att vi blir bara en natt här. Sen är det hem imorgon igen för nya äventyr, och sen så är det jobb på måndag för vissa, men dock inte för mig. Och med det så säger vi skål då. Vi smakar på den här idioten. Jag har faktiskt aldrig gjort det förut. Ja. Varifrån kommer den? Är den spansk? Smakar alldeles utmärkt till chili con carne. Det vinet är, ska se här. Franskt. Pinot Noir är det. Tillverkat i Frankrike och USA. Ja. Nej. Pinot Noir-druvan är ju känd för att vara finns i Frankrike och USA. Men vad var det för en idiot som kom på att man skulle tillverka den i Italien, tro? Så därför så kallas den för idioten.
Lindekroken är ju sån att väljer man att lägga sig på kryssarklubbens boj här ute, då får man ju minst en timma kvällssol till. Här ligger alla 3 bryggorna på skuggsidan, så när solen börjar gå ner bakom trädtopparna här, då blir det ju skuggigt och mörkt. Och det är något som jag inte gillar med en sån här uthamn egentligen. Jag vill gärna att den ska ligga på solsidan så man får kvällssol. Men det de gör här då, Mariestadborna som brukar åka hit, det är att de tar sin picknickkorg eller sin grill eller vad de nu vill ha kvällen. Och så knallar de genom skogen här över till andra sidan berget. Och så sätter de sig på bergknaller där. Och där har de ställt upp lite bord och lite, ja, det finns möjlighet att grilla och så där. Så man går från båten och så till andra sidan för att få lite kvällssol en timme eller 2 till. Nu har solen försvunnit och vi ska gå och titta om vi kan hitta den på andra sidan berget här. Här sitter Alicia, hon är faktiskt bättre nu. Nu har hon fått lite mat i magen och ser betydligt gladare ut. Ja. Och så hittat en gunga också. Nu kör vi Alicia, kom nu. Ja, det kanske var första gången hon satt på en gunga, jag vet inte. Och nu har vi inget, vi slusar på lite kaffe och tagit med oss på en termos. Och så, det skulle vi gjort Alicia. Ska vi komma tillbaka eller? Ja, det är frågan. Ja, det gör vi. Ja, men du ser. Jag kan inte dricka kaffe, jag kan dricka te. Nej, men vi sätter på lite kaffe. Vi går tillbaka till båten, slår på ett kaffe, termosen och så går vi tillbaka. Okej. Det var inte tid att vänta utan vi kör igenom här med en gång. I båten kör jag pressokaffe. Det smakar gott i båten, men inte hemma. Det är konstigt. Så. Det kallar vi snabbbryggt kaffe. En godis! Jag sa jag hade en godis. Vad fuskigt! Varför? Jag hade glömt faktiskt. Jag hittade i min väska. Den har nog jag köpt till dig någon gång. Du köpte till mig länge sedan. Ja. God morgon. Då får vi en underbar morgon att vakna upp till. Soligt, varmt och skönt. Tyvärr så är det väl bara ett litet bekymmer att vinden ligger kvar på vinden ligger kvar på sydväst. Och det innebär att vi har mellan 6 till 8 rätt emot hela vägen hem ska vi ska gå idag. Men det blir väl bitvis kryss och sen har jag lite tidspress så att det kan hända att det blir lite motorgång också. Vi får se. Men först tänkte vi på morgonen att vi ska gå lite promenad. Vi ska gå bort till, ska finnas någon sån här sandstrand här borta som vi tänkte besöka. Hej Alicia. God morgon, god morgon. Får vi se ett hopp här nu då. En saltobotal ner för peken. Snyggt. Här i Mariestad så kör man också en segeltävling som heter Torsa runt. Och där brukar vi ta en tur från Lidköping upp till Mariestad och så ställa upp på en trevlig segling som tar
hela dagen i stort sett runt. Och så går man då öster om Torsö under bron och sen så går man då upp norr om Torsö och så genom Brommesund tillbaka hem. En trevlig tur. Kom ihåg tidigare att jag sa att jag trodde att det var 2 eller 3 bojar från kryssarklubben som låg här i Lindekroken. Och så när vi kom hit så är det bara en. Här kanske jag hittar förklaringen. Här var jag tydligen felinformerad. Jag trodde att man kunde gå hela vägen härifrån över till Sandstranden. Men här är ju bara en udde ut. Här kommer vi inte längre. Jag tror att det är på andra sidan här. Om man tar jollen över och så på andra sidan om den här skogen här så tror jag att det ligger en sandstrand. Men det får bli ett annat tillfälle. Vad ledsen man blir när man ser att man tittar i vattnet och så ser man att det ligger burkar slängda i vattnet här. 2 stycken ser jag här. Det är tråkigt folk inte kan plocka upp sina burkar. Det kan väl hända olyckor att de blåser iväg då, men då får man väl agera på något sätt och försöka få tag i dem. Ja, så är det med det. Så då tackar vi Lindekroken för den här gången, så drar igång motorerna och så lämnar vi här. Ja, jag är klar. Du kan släppa. Det här. Ser vi när vi kommer ut här utanför udden här att det blir en helt annan business nu. Här när vi ligger i Lärne bakom ön och så, inte en brygga. Ja, det här blir trevligt. Jag ser minst en segelbåt som är ute och går. Mot Djurö här borta. Så nu tror jag vi klämmer på lite grann med motor först så vi får en bättre seglingsvinkel och sen så drar vi upp längre bortåt Djurö. Så vi slipper så mycket kryss. Vi är lite i tidsnöd. Den här röda pricken måste man ha bra koll på när man går ut från Lindekroken, för att det är ju grundnur hela vägen utanför, och kör man bara rätt ut ifrån den här viken här då lär man gå på grund. Ja, Vänern är ganska så stor, men ändå kan man ha kollisionskurs här. Kommer det här segelbåten ut? Det är bra gång med båten där. Det är perfekt sidvind. Halvvind heter det väl. Ja, det är perfekt halvvind där. Börjar det närma sig sommar när man ser segelbåtar som är ute och kvar på Vänern. Det är härligt. Med en skräddares noggrannhet klipper vi ut det här. Det finns en bra film som heter Skräddaren. Den gillar jag. Så vi håller koll både på mattan här, båten och pricken som vi snart kommer köra rätt över. Där har vi den. Nej men titta. Så, mission complete.
Ska vi se, till början med kan jag säga att det går mycket bättre att göra den här stickmetoden och mäta för att få mycket exaktare resultat än att göra som jag gjorde nu. Men det funkar ändå. Vad tror ni om det här? Nu är vi snart närmare oss Läckerslott eller Kållandsö här. Och då ska vi se om vi kan få lite bättre vinkel så vi kan segla. Ja, nu kan vi testa då om det här puffskyddet på kameran fungerar. Om det inte fungerar då hör ni inte vad jag säger nu. Här fick vi en underbar segling in i stan. Det har uppåt 7-8 sekundmeter. Går inte riktigt full kryss. Har väl 65-70 grader mot vinden. Och alltid här när man passerar utanför Läckerslott så kommer det en liten extra vindby. Och där passerar vi precis Ullmarspricken. Vilket brukar vara ett gott tecken på att vi är i stort sett hemma. En liten bit kvar in här och så ska vi gå upp mot vinden och ta ner seglerna. Och vika ihop det och sen så ska vi lägga till och sen så är den här resan avslutad. Tack för att du har hängt med. Glöm inte att gå ner och prenumerera för fler avsnitt. Vi syns igen nästa vecka. Hej då!